Två OS-brons och världscupseger 6 år i rad gör Magdalena Forsberg till den mest framgångsrika kvinnliga skidskytten i världen. Hon har tilldelats Jerringpriset fler gånger än någon annan och är en av Sveriges mest folkkära idrottare. Magdalena la skidskyttet på hyllan 2002, men kombinationen av skidåkning och skytte har gjort att hon idag har stor nytta av att kunna hantera stressfyllda situationer. Någonting som vid jakt är A och O och som Magdalena har stor nytta av i skogen. Viktiga egenskaper för en bra kulskytt, så tror jag det är viktigt att man har en bra avfyrningsteknik. Att man verkligen kramar av för skotten. Att man är lugn tror jag är viktigt. För det har jag upptäckt i mitt skytte, under mitt tävlande, att så fort jag börjar spänna med det minsta lilla, så börjar det, då blir de här små, små, små rörelserna, de blir ännu större. Då kan man slappna av och vara lugn, så går det ännu bättre. Och sen så tror jag en viktig egenskap att man verkligen är beredd och vill träna för att bli bättre. Den största, allra största skillnaden egentligen mellan mitt skidskytte och när man är ute och jagar det skyttet, det är, tycker jag, att om jag bommar här på skidskyttebanan, så det värsta som händer då är att jag får åka en straffrunda på 150 meter eller att jag får en straffminut. Men om jag skjuter ett dåligt skott i skogen, så kan jag ju skadskjuta ett djur, och det tycker jag känns mycket, mycket värre än den straffrundan eller straffminuten. Sen finns det ju mer skillnader, och det är ju en ganska stor skillnad också, att här på skidskyttebanan så är det alltid 50 meters avstånd. Alltid samma lilla svarta prick jag ska skjuta på. Den rör sig inte, den är alltid på samma ställe, så det är ganska mycket skillnader. För mig känns det ganska mycket som att skyttet till stor del är en färskvara. Det går ju inte att tro att jag kunde skjuta, i mitt fall nu då, för 6 år sedan så sköt jag bra. Det betyder ju inte att jag skjuter lika bra idag. Jag måste verkligen öva för att komma tillbaka till den skytteförmåga som jag hade då. På samma är det också när det börjar bli dags för jakten. Om man inte skjuter på flera månader, kanske ett år sedan jag sköt sist, så sitter ju inte, det sitter lite grann i ryggmärgen, men inte så mycket så att man inte behöver öva. Man måste öva, det är ganska mycket färskavvara. Skytte är väldigt varierande, och det finns många moment som är oerhört underhållande. Det är också grunden för all jakt i Sverige. Det är vår skyldighet att vara så duktiga skyttar som möjligt för att kunna leva upp till grunden för den svenska jakten. Att jaga med god etik och säkerhet, och att inte utsätta viltet för onödigt lidande. Vapen är gjorda för att döda. De är alltid livsfarliga, utom i handen på någon som har respekt för vapen och vet hur man handskas med dem. Man kan aldrig vara säker på att ett vapen inte är laddat. Många olyckor har inträffat med så kallade oladdade vapen. Därför ska vapen alltid behandlas som om de var laddade. När man fattar ett vapen ska man först och främst kontrollera att det är oladdat. Rikta aldrig någonsin vapnet, på lek eller allvar, laddat eller oladdat, mot någon. Tänk alltid på åt vilket håll piporna pekar och på om det kan finnas någon annan människa eller levande varelse där. Pipan ska vara riktad åt säkert håll, ner i marken, alternativt upp i luften. Visa din omgivning hänsyn genom att alltid bära vapnet så att det syns att det inte är laddat. Vid förflyttning, när andra är med eller när man ställer ifrån sig vapnet, ska det vara oladdat, öppet och inget magasin i. För halvautomat eller pumprepeter, tomt patronläge och slutstycket öppet, eller blockerat med till exempel en tomhylsa. Ett gevär får bara vara stängt och skjutklart på skjutstationer, på pass eller i verkliga jaktsituationer. Kontrollera alltid att loppen är fria innan du laddar för att undvika pipsprängning. Kikarsikten måste alltid vara noggrant inskjutna. Ett kulskott har ett säkerhetsavstånd på flera kilometer, och man måste se till att man har ett fullgott kulfång, det vill säga något som direkt stoppar kulan. En skogsridå kan aldrig ses som ett kulfång, utan det måste vara solitt jordfång. En gren kan få kulan att vinkla i upp till 90 grader.
Även om hagel inte når lika långt som en kula så måste stränga försiktighetskrav tillgodoses. Här är det vanligt att hundar och andra skyttar finns i ens närhet och där har hagel precis samma skaderisk som en kula. I följande filmer kommer vi att gå igenom jaktskyttets grunder. Leder oss gör Jocke Smålänning. Han är en av Sveriges duktigaste och mest allsidiga skyttar. Jocke har 36 SM-guld i kombinerat jaktskytte. 1994 valde han att öka utmaningen och är nu en av få professionella trickskyttar i världen. Jockes skytte är unikt då han är både snabb och kan hålla precision.